Hot Wheels tar farten, styrkan och stansen från de snabbaste bilarna på banan rakt hem till dig! Det är ös på den tuffa bilen när du blixtsnabbt puttar fram den genom den häftiga 360-graders-loopen och vrålar genom lågorna. Hot Wheels visar vägen. Välj mellan Wreck'n'Roll och Superloop-bilbana. Ska sättas ihop av en vuxen.